Den här uppgiften just task it, eller exemplet just task it, är ju någonting som kommer återkomma löpande genom utbildningen och som vi har pratat om en hel del i det här kursblocket nu. Och det kanske är dags att ta ett helhetsgrepp på den här applikationen och faktiskt gå igenom den lite och kanske göra någon form av, vi ska kalla det en code review, utan snarare kanske bara titta igenom vissa delar som kan vara intressant i själva applikationen. Ja, vi har ju kikat på en del delar, en del saker kanske på djupet då, men helhetsgreppet runt kring hela applikationen ifrån repository ända ut till att vi kör applikationen, det har ju inte tagit. Nej, precis. Ska vi börja i den änden att vi kanske skiftar över och tittar lite på hur det här ser ut på om vi beger oss till GitLab. För den här har ju en, det här är ju ingen övningsuppgift. Vi har ju haft mycket övningsuppgifter, men vi har också haft några exempeluppgifter. Och de här exempeluppgifterna hittar man ju på GitLab. De finns ju också länkade på kursens webbplats såklart, men under Course Content Examples. Och då heter ju, om vi går ut ett steg till Examples, så misstänker jag Mats att vi ser ganska många uppgifter eller exempel där. Kanske inte bara en just task it, utan det finns en just task it. Det finns en just task it featuring logging. Det finns en just task it featuring webhook och websockets. Just task it featuring websocket och så vidare. Så det finns ganska många versioner av den här. Vad vi gör nu är att vi börjar med grundversionen här. Den som bara heter just task it och som har grundläggande CRUD-funktionalitet. Sen kommer vi att bygga på den här lite allt eftersom. Ja, eller förändra den helt och hållet, för vi har ju faktiskt någonting här lite längre ner som heter Restful Tasks också. Så jag menar, det är fortfarande samma problem, men dock en helt annan implementation. Men ja, vi börjar väl med Just Task It. Hur ska vi bete oss när vi jobbar med exempel? Ska jag klona ner den här, eller hur ska man göra? För det första så är det väl lämpligt att överhuvudtaget jobba med exemplen och exempelkoden. Det här är ju ingen övningsuppgift i sig, men det kan vara bra mycket enklare att följa med i koden om man har hämtat ner det här till sin lokala dator. För då kan du både titta på koden, göra förändringar i koden och se de olika effekterna av det där blir sen när man väl kör applikationen. Men det kanske inte är så bra i alla lägen att klona det här rakt upp och ner, utan är det som så att man gör förändringar i koden och vill spara undan dem så att säga och versionshantera dem, då gäller det att man forkar det här. På samma sätt egentligen som, nu kan inte du forka det i det här fallet efter, tror jag. Nej. Men är du inte inloggad heller. Men är ni inloggade så kan ni ju välja fork och så precis på samma sätt som ni gör med övningsuppgifterna. Jag rekommenderar det alla dagar i veckan. Så forka det här och sen klonar ni ner applikationen. Som vanligt kör en NPN install för att få in alla beroenden. Och det är kanske där vi tar vid då, för jag misstänker att det är så långt vi har gjort. Kanske lite längre till och med, för det är några steg vi måste ta sig igenom här för att få det här att fungera. Så tittar vi på det för några filer som finns i reprot här, så är det ju faktiskt en fil som saknas här. Men som vi har en liten ledtråd, och det är väl den här environment-filen som vi måste se till så att den har några bra värden i sig, eller bra strängar i sig som gör att applikationen jobbar vidare. Men just i det här fallet så det enda som finns här, det är liksom där den dokumenterar på de olika environment-variablerna heter det här egentligen och vad det är för någon typ av värde som förväntas där. Men värdena i sig, de finns ju inte. Och framförallt så finns inte .env-filen här heller. Nej. Medan Mats, jag pratar lite allmänt om den här applikationen, så tänker jag att du ska få stänga ner databashanteraren i Docker till exempel. Så ska vi se vad som händer med våra applikationer när vi försöker starta den första gången. Den här applikationen, Just Task It, det är ju en klassiker när det kommer till att göra exempel i olika typer av ramverk. Då har man ofta en to-do-lista som, eller to-do-applikation som den första applikationen man möts av. Det är en ganska klassisk och enkel sak att man vill ha så att säga to-do-items som man kan spara i en databas och sen så kan man checka av de här och få dem att bli genomförda då allt eftersom. Och det är precis det som den här applikationen går ut på.
Har vi möjlighet att titta på vad som händer när vi kör igång den här med NPN Run Dev kanske? Eller NPN Start, nu minns jag knappt hur vi kör igång det här. Men... Där, du ska få trycka lite, så gör det lite större, för jag tror att det är lite smått. Jag märker det själv här, att det är svårt att se vad det står. Vi ser i alla fall, oavsett här nu, att sådär ja, tror jag det blir lite bättre i alla fall. Vi ser att du försöker starta igång det här, men det kraschar på grund av att det går inte att ansluta mot någon databas i det här fallet. Och det finns ju ett externt krav på den här applikationen, och det är ju att vi kan, att vi har en databashanterare som snurrar på samma maskin. När vi nu sitter i localhost, ja, då behöver den snurra på localhost. Om det är det som vi har talat om i vår connection string att vi vill ansluta mot, eller mot en molnserver på något sätt. Det här blir samma sak när vi sedan driftsätter det här på CS Cloud. Då behöver vi ha en instans av MongoDB som det vi använder snurrande på i cloud-maskinen. Så var första steget, vad är det? Det är ju att du får ta och hämta hem egentligen MongoDB. Mm. Så vi kan köra det där lokalt, om det nu är det vi vill göra. Det finns ju lite olika alternativ där med hur vi väljer att köra våra databaser. Egentligen kan vi säga att så finns det tre olika alternativ. Och det sämsta man kan göra är väl att hämta hem och installera MongoDB lokalt på sin dator rakt upp och ner. Visst, det funkar och det brukar alltid gå bra det där, men så sitter man där och ska ha 51 olika databashanterare, och det är väl inte alla som man vill ha installerade på sin dator, och då blir det väldigt mycket enklare om man lokalt då på sin dator gör det här med hjälp av Docker. Så i så fall så behöver vi hämta hem en image ifrån Docker Hub och hämta hem den helt enkelt, och sen så köra igång den här imagen i form av en container. Då. Mm. Och jag misstänker att du kör med Docker Desktop. Ska vi bara kika på hur det ser ut? Du kanske har rätt mycket maskiner där förvisso, men... Ja, det finns väl en och annan där, men det är väl framförallt den som är överst här som är intressant av containerna. Och den baseras ju då på en image som jag har hämtat hem här nu då, som just heter Mongo. Och i det här fallet så är det version 7.02 som jag kör för stunden. Och det är ju rätt så enkelt för mig att hämta hem någon annan version och kicka igång här om det skulle behövas. Men det är i alla fall den imagen som jag har valt att använda mig av när jag har kört igång med den här containern då. Och i den här kursen kan vi säga det kan ju vara... Nej, men jag kan bara säga att det kan ju vara lämpligt att vi kör den senaste 7.02, eller vad det nu är när du tittar på den här inspelningen. Och i det här fallet nu då så heter den här då MongoDB, och det finns portar öppna så jag kan komma åt att kommunicera med den här också. Det är den vanliga porten som man brukar använda när man håller på med MongoDB, 27.017. Men den är avstängd nu, så nu snurrar ju inte någon maskin här. Och i det här gränssnittet så är det väldigt enkelt för mig när jag väl har containern på plats att stoppa och köra igång saker och ting, och även ta bort en container som jag inte är intresserad av att jobba vidare med. Men det kan också vara bra att vara bekväm i terminalen med det här, för att när vi sen, du kan säkert koppla upp den här så att den kan köra mot CS Cloud också och komma åt det såklart. Men ja, ofta är det rätt skönt, och speciellt när man, har vi märkt, går in i många nivåer av virtuella maskiner, virtuella maskiner, virtuella maskiner, och sen så ska man titta hur Docker beter sig. Då är det bra att kunna de här grundläggande kommandona som Docker PS, Docker Start, Docker Stopp och så vidare då. Den här maskinen la jag ju dit, eller den här containern la jag ju dit för flera veckor sedan eller månader sedan. Jag kommer inte riktigt ihåg när det var, men när jag gjorde det, då gjorde jag det via kommandoraden. Helt enkelt, precis enligt de instruktionerna som vi har använt oss av här i kursen tidigare. Mm. Men jag ska inte göra det nu, för nu finns den ju på plats. Så nu ska jag väl bara kicka igång den här, och det tar ju inte så himla lång tid då. Köra igång en container som redan existerar. Mm.
Då kan vi väl testa och starta om. Ska vi också titta i, när vi ändå är här, titta i den här env-filen då, inte i example.env utan i env-filen som du har. För att den blir ju lite intressant där. Vi måste ju nämligen ha lite miljövariabler konfigurerade här redan från början för att få det här att fungera nu då. Jag tror du ska trycka upp det här ytterligare ett par steg så, i storlek tänker jag. Så att vi brukar bli lite grynigt annars. Nu tror jag vi kommer att se det väldigt, väldigt tydligt här. Då är det ju i första skedet här nu då den här connection-strängen som vi behöver ha satt till MongoDB. Vi kör på localhost. Porten såg vi ju i Docker Desktop att det var 27.0.17. Sen just taskit här, vad är det som styr vad du skriver där? Det där är alltså namnet på själva databasen som automatiskt kommer att skapas. Så om vi går in och tittar i vår databashanterare så kommer det bara finnas tre stycken databaser där. Och det är de som finns där som standard som liksom MongoDB behöver för att den överhuvudtaget ska kunna fungera. Men jag vill ju ha en helt egen databas och den kommer då att heta Just Taskit. Och finns den inte? Ja, då kommer den att skapas av Mongoose så småningom. Så det är ingenting vi behöver gå in i databashanteraren och skapa från början. Utan den dyker upp själv. Porten är ju kort och gott vilken port vi vill exekvera eller köra vår server på lokalt. 8080, 8081, 8082, 8888, 5003, 5000. Kärt barn har många portnummer. Kan man väl kort och gott sammanfatta det som. I det här fallet 8081 och det är ju viktigt när vi besöker sidan i webbläsaren sen. Base URLen i det här fallet när vi kör lokalt så är den oftast sagt slash. När vi sen driftsätter det här på vår CS Cloud-miljö så ska det driftsättas under Taskit app eller CRUD app eller något sånt där. Det står instruktionerna för den uppgiften. Då kommer vi behöva ändra den där base URLen på servern då i de miljövariablerna som finns kopplade på servern. Sen har vi ju nu tittat på sessioner också och de behöver vi också då ge ett sessionsnamn och en secret i det här fallet. Du har valt att vara ganska strukturerad här och det här sessionsnamnet känns som det där skulle jag väl kunna gissa mig till, men det kanske inte är hela världen, eller? Nej, det är ju inte hela världen om man gissar sig till det här, utan då kanske det är väl vettigare att man kanske har ett bra namn som gör att det blir enkelt för oss att hitta den informationen som vi behöver hitta när vi väl har driftsatt applikationen. Där behövde jag nysa till lite, så det var därför jag blev tyst. Men däremot session secret, den här ska vi ju hålla lite hemlig och inte använda samma i utvecklingsmiljön som vi sen har i vår driftsmiljö. Och här har du valt en lösenordsfras, eller lösenfras istället för ett lösenord. Det kan vara smidigt, tydligt lätt att hantera. Jag tycker att det blir tydligare när man använder sig av fraser istället för lösenord. För ibland när det blir sådana här lösenord som är en väldigt massa konstiga kombinationer av tecken så vet man inte om det är en nyckel ibland eller om det är just en lösenfras helt enkelt. Och för att vara extra tydlig här med att det verkligen är en fras och inte någon form av API-nyckel eller något liknande. Så visst, tre stycken ord med bindestreck emellan. Då har du en rätt hög entropi som gör att det blir svårt att försöka göra någon brute force på det. Så med det här då ska vi se vad som händer om vi kör igång applikationen. För nu har vi ju faktiskt angivit en, och det här är nästan det vanligaste felet när jag kör igång den här typen av applikationer själv. När jag sitter och så bara startar inte, varför inte det? Jaha, jag hade inte databashanteringen igång. Det är ju så här klassiskt liksom. Men nu har du ju databashanteringen igång så förhoppningsvis nu då så borde det här kicka igång. Och du har lite fina skript för det här. Men annars kan man väl köra en NPN start. Eller är det en run dev? Jag minns inte. Ja, det är det jag gör, men jag har ett tillägg som gör att jag slipper skriva det där helt enkelt. NPN run dev var det just. Det är det som körs, NPN run dev. Och förhoppningsvis här nu då,
Och det är ju inga konstigheter som NPM Dev gör, för det den gör, det är ju just det som står här. Vi använder NodeMon och sen Inspect. Sen så har vi den här lilla nyheten ifrån Node 20.6 att vi kan specificera vilken environment-fil det är som vi vill använda oss av. Och det är just den som vi ser framför oss, det är just den som vi vill använda oss av när vi väl kickar igång den här webbservern då, som genom att peka ut att vi vill köra server.js som finns i vanlig ordning i source-katalogen. Mm. Vi ser också att vi har Mongoose har lyckats ansluta mot MongoDB. Vi får någon deprecated varning på någon modul eller någonting, men det kanske inte är hela världen där. Det kan jag bara komma att göra en kort kommentar runt omkring den här PinyCode. De har inte uppdaterat det här än, så kör man den senaste versionen av Node, vilket jag gör, då får man numera upp den här varningen. Kör man det här på en server med LTS till exempel, då tror jag inte man får upp den varningen. Nej. Och det är just nu, den 10 januari 2024, så det där kan ju ändra sig. Ja. Bra, då har vi kommit så långt. Är det här någonting har du Kompass installerad? Är det någonting ska vi kika på det också, eller vad tycker du? Ja, det skulle vi nästan ha gjort innan, men det kan vi göra nu. För då såg det ut så här innan vi startade. Just det, det kan ju vara bra. Jag har igång ett verktyg som heter MongoDB Compass och den är nu ansluten just emot localhost 27017, alltså exakt den servern som vi har dragit, MongoDB-servern som vi har dragit igång här med hjälp av Docker. Och den har jag anslutit till helt enkelt genom att ange då localhost colon 27017, för det är på den porten som vi kan kommunicera med vår MongoDB-server helt enkelt. Och från början här så har den då tre stycken databaser som systemet behöver för att fungera, alltså admin, config och local. Men i och med att vi startar den här applikationen med den här anslutningssträngen ihop då med Mongoose, så har det skapats någonting faktiskt bara med att vi startar applikationen. Och vad är det för sånt som har skapats då? Jo, just taskit, exakt det som vi angav här i vår anslutningssträng här. Mm. Så hade vi skrivit dit någonting annat här, ja, då hade det skapats en annan databas med just det namnet som specificeras då i anslutningssträngen. Mm. Och det gör ju att vi kan ha flera databaser i samma databas hantera här. Sen kan man alltid diskutera lämpligheten i det i en produktionsmiljö. Mm. Om vi vill ha en hanterare, en dockerinstans för varje databas, beror lite på. Vår applikation skulle ju i teorin kunna ha flera databaser också, såklart. Mm. Här. Men vi kommer ju att jobba med collections snarare kanske i en och samma databas då när vi har olika delar här sen. Ja. Och går vi in i den här databasen, då får vi fram just de olika samlingarna som finns här. Och det här är också någonting som har skett per automatik nu genom att vi är uppkopplade gentemot databasen. För förutom att den skapar databasen så skapar den också de collections som finns då. Mm. Och vad baseras det där på? Jo, det är de här modellerna som vi har i våra applikationer. Det är det som de här collections baseras på. Mm. Och just nu har vi tasks, för det är det enda vi hanterar här i. Vi har ju klagat lite på den här applikationen. Det saknas ju en väldigt, väldigt viktig bit, och det är ju användarhanteringen här sen då, att vi kan ha flera användare som kan ha flera tasks och så vidare. Så att det här är någonting vi behöver så småningom bygga på här med också någon form av users collection då. Ja. Och det som den här innehåller, den här samlingen som heter tasks då, det är ju dokument. Och här just nu så finns det ju ingenting, för vi har precis kört igång det här och allting har skapats, utan det är väl det som vi får använda vår applikation till, för att just skapa dokument och läsa dokument, uppdatera dokument och ta bort dokument. Mm. Och då ska de ju tas bort härifrån databasen då, så fort som vi gör det i vårt webbgränssnitt. Mm. Ska vi göra som så då att vi tar fram en webbläsare och styr kosan till localhost 8081 då, som vi ser här nere i terminalfönstret då, att servern ligger och snurrar på. Och här kommer vi att mötas av en hälsningsskärm, eller vad ska vi kalla det, en startskärm.
som vi blir glada när vi ser. För det här vet vi, ja, nu startade vår applikation och den fungerar i alla fall så här långt då. Och här finns ju bara statisk information på just den här sidan. Det är statiska texter som vi hittar i våra vyer om vi går in i den här indexvyn sen då. Men vi har ju också en meny här uppe där vi har list och create task. Så går vi in i list, vad möts vi av då? Jo, förhoppningsvis samma vy nästan som vi såg i Compass här i databashanteraren. Ja, det vill säga att det inte finns några tasks än så länge. Nej. Och det här blir då en listvy. Vi kan ju titta på URLen där uppe också som då är /tasks här. Så att vi försöker hålla det väldigt, väldigt logiskt. Och sen har vi en create task. Så då, vad kommer vi in på då? Jo, då kommer vi in på tasks /create, kort och gott. Ska vi skapa något? Vad behöver vi göra, Mats? Vi behöver rätta, köpa mjölk ska du göra. Den gamla klassiken. Då skapar vi väl den där då. Här kan vi uppmärksamma vad som händer där. Fick du en... Varför det? Det var märkligt. Det var högst oväntat. Oj, har jag varit in och ändrat på någonting, Johan? Det måste jag nästan ha gjort. Då får vi väl se. Vi kan väl då, kan ju vara jättebra att se om det här är som så att vi har fått två dokument i databasen eller om det är som så att det är vyn som presenterar någonting dubbelt här. Och då kan det ju vara bra att gå in i Compass och vi kan väl vända det här till en pedagogisk fördel som vi ser det och så laddar vi om. Aha, här har vi fått två dokument som har olika... Skapas sex. Nej, ja, det är olika ID:n på dem men det är exakt samma tidpunkt i princip som de har skapats. Ja, ja, men då kan ju den här sessionen gå ut också på att hitta det här felet då. För att vi kommer väl att leta oss fram dit så småningom. Ja, då är jag jättenyfiken på om du kan vara lite duktig och skriva en korrekt mening. Det vill säga köpa mjölk med stor inledande, eller versal, bokstav och punkt efter meningen. Precis, så vi kör en liten uppdatering här då. Update och nu blir det jättespännande. Ja, men den där verkar ju fungera som den ska för den har bara den har ju inte uppdaterat båda då utan den uppdaterade rätt ID här. Och samma sak om vi går in i databasen misstänker jag så kommer vi att se att vi har fått en ny nytt eller inte ett nytt, den har ändrat det här fältet eller det här collection, dokumentet som det här heter och vi har också förmodligen fått en ny tidsstämpel på updated va? Där det datumet skiljer sig åt va? Ja, det är så himla smått så jag ser inte riktigt. Men det aha, du, det är så smått. Ja, men det skiljer sig mot create that. Mm. Bra. Underscore V, den bryr oss inte om för stunden. Nej. Då kan vi väl testa att ta bort den där som blev dubbelpostad där också. Bara få se så att vi bara har kvar en. Och... det finns mycket som händer här som man ska vara medveten om. Ni ser att man får in en bekräftelse här. Det här gillar vi Mats. När man inte bara tar bort grejer rakt upp och ner utan man måste bekräfta att man tar bort någonting. Och vi får ju också ett, vad kallar vi rättmeddelande, har jag döpt det där till en gång i tiden i alla fall, som säger the task was deleted successfully. Så att vi ser att det där faktiskt gick igenom. Och här har vi ju stora möjligheter att få flashmeddelanden i form av röda. Flashmeddelanden med en text som säger om någonting har gått fel då också. Det här är ju applikationen i sin helhet. Ska vi då kanske fokusera lite mer på koden och se vad det är som egentligen händer här? Ja, se vad den här buggen är. Det är jag väldigt nyfiken på. Jag kan säga en sak också som jag kanske tycker är intressant. När vi startade det här nu så möttes vi av en tom vy. Och det är ju ganska vanligt när man sitter och utvecklar den här typen av applikationer att det är rätt bra att ha ganska mycket data. För det är först kanske när du har 300-400 sådana här tasks som du ställs inför vissa problem. Till exempel, oj, hur ser vyn ut när jag har jättemånga? Ska man på sikt börja med paginering och sådana här saker? Då kan det vara bara tips att känna till som är ganska klassiskt. Om vi byter till Compass här igen så... har man ju alltid möjligheten, nu kanske ni som var lite kvicka här innan vi la till så stod det faktiskt import här. Men ni ser att det finns en add data här ovanför dokumenten. Då kan man ju faktiskt göra som så att man har en sån här datastruktur genererad i form av en JSON-fil eller någonting. Och så exporterar man
den så att man har den på sin lokala maskin. Men då kan man också när man sätter upp det här i ny testmiljö, då kan man presida sin databas. Man kan trycka in ett färdigt dataset in i databasen så att man slipper sitta och skriva allting från början för att få uppnå en lite större mängd. Så att just de här, att använda Compass för att exportera och importera kan vara en ganska bra grej, kort och gott. Nu tror jag Mats har problem att höra mig, men vi får se om jag, och hur mycket han hörde av det där. Nu hör han i alla fall. Ja, jag har pratat om import och export hur som helst här medan du var lite halvt borta. Ja, nej då. Batteriet tog slut i de lurarna. Mm. Då, ja, men då så. Då kan vi väl dyka ner i koden kanske lite och se. Och vi har ju redan pratat lite om det här med miljövariablen, för det är där vi behöver börja. Och vi trycker väl återigen på vikten av att det här är ingen fil som vi pushar till vårt repositorium på något sätt uppe på GitLab, utan den här ligger i Gitignore. Tryggt och säkert och säger att den här ska aldrig skickas någonstans. Vi ser ju också här att vi får ju in alla anrop, och det här kan ju vara rätt vettigt att känna till. Att vi i konsolen hela tiden får vad som händer. Vilka anrop kommer in och vad är det som skickas ut här då. Så att den kan ju vara bra att ha koll på när vi felsöker också. Och det här är ju liksom väldigt basal egentligen loggning som det här är frågan om. Så fort som det kommer in en request så presenteras den helt enkelt i terminalfönstret då. Därifrån där man har startat den här servern. Och det kan vara väldigt informativt ibland, för här hittar man ju då kanske att den har svarat med cached material. Och vad det nu kan vara för någonting, så då kanske det kan ge en liten ledtråd. Varför har inte mina ändringar slagit igenom? Jaha, okej. Okay. Jag behöver verkligen se till att göra en fullständig omladdning av sidan som jag har fått till mig tillskickade, så att inte den hämtar sig från någon cache till exempel. Men om vi ska börja följa det här nu, ska vi börja i server.js kanske? Ja, det är väl ett bra ställe att börja på onekligen, för det är ju där allting börjar egentligen, när vi väl har kickat igång våra applikationer. Och vad är det för någonting som vi hittar här? Det är ju standard egentligen inställningarna här för vår Express-applikation. Så den här koden, den exekveras ju en gång. Det är ju samma med att vi kickar igång applikationen. Och det som är väl intressant här egentligen, det är väl det som du har berört lite, Johan, när du kommenterar vad som händer och sker i webbläsaren. Det är ju alla våra routes till exempel. Att de importerar vi ju externt ifrån, så de behöver vi inte ange här i. Men i övrigt så är det väl inga konstiga saker som händer och sker i vår applikation här i samband med att vi konfigurerar upp vår Express-applikation. Visst, vi har ju tvungen då att använda lite middleware och sådana här saker för att skicka information till vyer som handlar liksom om våra flashmeddelande och sådär. Men i övrigt så är det ju ingenting. Det som kan vara värt att kommentera, det är väl kanske just när det gäller felhanteringen här. För här har vi ju en middleware som skapas då, som är lite speciell då. Det är ju den som tar emot alla fel som inträffar i vår applikation. Och härifrån får man verkligen göra skillnad på produktion och utveckling. För när vi sitter och utvecklar, då vinner vi mycket på liksom att få mycket information runt omkring de felen som inträffar, för då kan vi lättare och snabbare hitta och åtgärda dem. Men har vi en produktionsmiljö där vi driftsätter vår applikation så att vem som helst kanske till och med ska kunna köra den här applikationen och utbyta av det, då är det inte så bra att man läcker ut alla fel och all information om eventuella fel som inträffar. Så det är därför som vi bland annat då tittar här på att om det nu är som så att vi har kört igång den här applikationen i production, då talar vi bara om att aha, nu blev det ett fel. Men vi talar inte om någonting alls om egentligen hur var det där felet bestod i egentligen. Om det nu inte var som så att det var en not found här, så en 404, för det talar vi om. Men allting annat kommer att leda till, när vi har väl produktionssatt den här
till att det blir en 500-ring tillbaka till klienten. Mm. Blir det inte jättesvårt för oss då att, jag menar, det måste ju hända att det blir fel även i produktionsmiljön. Det blir väl jättesvårt för oss att ta reda på vad som är fel då? Ja, och det är därför det är viktigt att man har strukturerad felhantering. Och den strukturerade felhanteringen, den är ju väldigt spartansk i den här applikationen. Utan det enda som händer här egentligen, det är att den i konsolfönstret skriver ut det här felmeddelandet. That's it. Mm. Och det här är ju inte tillräckligt bra egentligen då för att man på ett enkelt och snabbt sätt ska kunna hitta fel som inträffar. Nej, för då får vi nästan ha en... Jag ser framför mig på kontoret en stående stor skärm där man hela tiden ser vad som händer och så får man hålla ögonen på om något går fel i princip. Och så behöver servern starta om och så har man all den informationen borta. Så man behöver ju lagra den här informationen också persistent om det nu är som så att man vill göra allvar av det här med att logga saker och ting som händer i applikationen. Men det är väl ett steg vi får ta lite längre fram. Mm. Jag tyckte mig se någonting just task it with logging eller något sånt här bland exemplen där så att det kanske är någonting som kommer då. Ja. Så där hanterar vi felhanteringen här just nu då. Och sen är väl nästa det intressanta steget, för det här är ju någonting som, det här körs igång när vi startar upp vår applikation och förhoppningsvis bara då om den inte behöver starta om sig och köra om många av de här delarna. Men sen för varje request som kommer in då, hur hanteras de här requesten? Det är väl det som är det intressanta här nu då, till exempel när vi går till vår root-URL på sidan, vad tar vi vidare? Och det är ju där routingen kommer in i bilden då. Jag menar, så fort som applikationen har börjat lyssna på saker och ting, och det vet vi då när man har skrivit ut de här meddelandena då kan vi, i och med att vi har registrerat våra routes här nu då, så har vår applikation förmåga då att lyssna efter specifika routes. Och vilka routes det är då? Ja, det är det som definieras då med hjälp av våra routes som vi har definierat då. Och upplägget är ju som så att vi har routes som är kopplade till våra tasks. Vi har routes som är konen, brukar benämnas som home ofta. Home router får den heta då. Och skulle vi ha haft ytterligare funktionalitet här, vi skulle ha någon medlemsaria eller vad det nu skulle kunna vara för någonting i våra applikationer, då hade vi lagt till ytterligare en route här nu då, en route-fil då, som definierar allting som man kan göra med just den typen av resurs då. Så en sån här route-fil per resurs kan man väl säga då. Så vi har en resurs som heter home och en resurs som heter task, och därför så har vi två stycken route-filer. Mm. Sen har vi den som så att säga syr ihop det här då. Och det är den som är så att säga, som är det, har hand om liksom huvudrouten här och talar om då att alla de routes som finns i home ska kopplas mot just routen på applikationen. Medan alla routes som finns i tasks kopplas just mot slash tasks. Och här kan man tänka sig att man vi bygger på med users. Och anger vi en route som inte är definierad, okej. Okay. Då trillar vi ner hit då, det är det som stjärnan så att säga fångar upp då, och vi skapar då helt enkelt ett fel, ett error-objekt då med statuskoden 404 tillsammans med den text som statuskoden har enligt W3C. Mm. Och det är det som den här http.statuscodes slår upp då. När vi nu går vidare då till... Jag hade väl avslutat det där, tror jag. Ja, nej, men vi är live. Det är bara att köra på. jag har klippt här lite för att det var, som ni märkt, kanske har märkt, så har det varit lite dåligt ljud. Så det är därför. Vi fortsätter in i... Det är väl home, ska vi börja med home router då? Vad gör den? Ja, vi kanske ska titta på den i en webbläsare så kanske vi får en annan förståelse över det. Alltså home, det är helt enkelt startsidan. Och så slash routern liksom. Mm. Precis, det är det som vi har uppe i adressfältet helt enkelt.
Och det enda som den innehåller, som du sa tidigare, det är lite statisk information i den här sidan, i det här fallet. Och den är inte helt oviktig faktiskt. Det kan vara värt att läsa den här. Det handlar om de fyra huvudteknikerna som egentligen den här exemplet tar upp, nämligen CRUD, PRG, Session och Flash Messages. Mm. Tack så mycket, ChatGPT. Var det bara lorem ipsum texter därför kanske? Ja, det var inte så fylliga som de är. De är fruktansvärt fylliga nu. Aj, ja. Men det är det som i alla fall innebär med home då. Mm. Och den home router, den är inte konstigare så här. Det finns bara en enda metod som är kopplad just till slash här nu då. Och det är den som heter index. Och det är bara en vanlig get på den. Så det är ju inga konstigheter överhuvudtaget. Mm. Nej. Och går vi in i den kontrollen och tittar, kan vi väl göra också då? Ska vi gå hela vägen? Home-kontroller, det blev väl den enklaste av kontrollerfilerna. Så är det, det är mer kommentar än vad det är aktiv kod. Så jag menar, det enda som vi talar om här är att rendera ut den här vyn. Och då följer vi ju den här namngivningen då för att det ska bli enkelt att hitta vilken vy det är som den här ska returnera helt enkelt på, eller rendera. Så är vi inne i en kontroll som heter Home Controller, då är vi inne bland vyerna och då ska vi leta reda på en katalog som heter Home. Och där inne så hittar vi just index som ju är namn på den här metoden. Och sköter man den här namngivningen slaviskt, då får man inga problem sen när vi börjar skriva lite större applikationer där vi kanske har 10 kontroller, 20 kontroller. Och det varje kontroller i sin tur kanske är kopplade till 10-15 olika vyer. Så har man ingen strategi för namngivningen här, då är det lätt att göra det här väldigt mycket svårare för oss. Men det är på det viset som är byggt här då. Så bland kontrollerna så har vi en home controller och home controllern har ett antal metoder. Och metoderna, de har gett namn åt de olika vyerna då, och vyerna är placerade i en katalog som har samma prefix eller har samma namn som prefixet har för kontrollen, det vill säga home i det här fallet. Mm. Det gäller att vara strukturerad, det gäller att ha koll på namngivningen och inte blanda här och ställa till det, utan vara väldigt strukturerad. Men det är den vägen som går då, det är det här som ligger till underlag då för vad det är för någonting som sedermera kommer att skickas över i responsen till klienten som efterfrågat den här resursen. Om vi tittar på taskrouten här nu då, istället då den som alltså är kopplad till tasks. Det vill säga så fort som vi i vår applikation går till exempel list här nu då, eller create task, så ser vi här uppe i adressfältet att nu står det ju faktiskt tasks allra först här nu då. Och sen då slash, vad det är, vilken funktionalitet man vill göra, ha med hjälp av den här resursen då. Och det är ju uppbyggt då. Med hjälp av att vi router kopplar allting som task router definierar till just slash tasks. Så hade jag skrivit dit här LNU istället eller vad som helst, så hade det blivit det som jag hade blivit tvungen att skriva istället. Medan vi går in i task routern här och så hittar vi till exempel här då just create. Som visar formuläret. Medan sen när vi postar formuläret, då är det en annan route som vi har definierat här. Som då såklart är då med verbet post här nu. Och då är den kopplad till en metod som heter create post. Är det som så att vi vill uppdatera en task istället? Okej, då ska vi ju få tag i det formuläret i sig. Och då använder vi ju en get här för att hämta formuläret och då är den kopplad till en kontrollmetod som heter update. Medan när vi redan har fyllt i det här formuläret och postar det,
Då använder vi oss av verbet post som då är kopplat till en kontrollmetod då som heter update post. Och sen så fungerar det precis på samma sätt med delete där, så att vi inte direkt bara tar bort saker och ting, utan vi ska bekräfta innan vi tar bort det. Mm. Det som är lite märkligt här kanske, Johan, vad är det? Jag tycker inte det är någonting som är så mycket märkligt, men jag tänker att du tänker på det här med hur vi slår upp ID här kanske, den här router-param. Mm. Ja, för en del av de här URL-erna då, eller vad ska jag kalla det här, delarna av URL-erna då, så står det just kolon ID, och det är helt enkelt en platshållare. För det är ett ID som ingår i URL-en då. Och det ID, det kan vi ha glädje av när vi ska ta och slå upp det här, vad det representerar. För det här representerar ju faktiskt någonting i databasen. För i databasen har vi ju dokument. Och de här dokumenten, de har ju något ID. Och det ID, vad är det? Ja, det är ju det där numret. Mm. Som står alla överst där. Även om det är smått så står det det. Och det ID används ju sen i samband med att vi ska uppdatera ett specifikt dokument, en specifik task. Och var någonstans ska det tryckas in? Jo, på den här positionen i URL:en helt enkelt. Och förutom det så kan vi också göra som så att vi kan, det här förekommer på ett antal olika ställen då, så jag menar så fort som ID är en kolon ID är en del av URL:en, okej, då vet vi då att då måste vi slå upp ett och få tag i det här taskdokumentet, och då kan vi specificera det och tala om då att så fort som ID ingår i URL:en så anropar den här metoden allra först. Mm. Det leder då till det här att vi slipper göra det där varje gång i kontrollmetoderna här så småningom. Och det är det som händer här, att vi laddar in det här dokumentet då, en gång för alla. Egentligen har bara ett enda ställe att hantera det här med att ladda in dokumentet. Då. Är det som så att man inte hittar det här dokumentet, okej, då är det ju något fel som har inträffat och vi har inte fått tag i den här resursen. Och då ska vi ju då, enligt konstens alla regler, ge tillbaka en 404, så då skapar vi ett sånt fel, sätter status till 404 och kastar det här undantaget. Men för att det ska fungera i .NET, eller vad säger jag, i Express-ramverket här, då är vi tvungen då att skicka det här felet vidare med hjälp av Next och sen så en referens till felet. Och då hamnar vi ju i den här felhanterings-middlewaren som vi har definierat då i server.js. Så det är ju ett ställe där vi behöver sköta om allting det där. Indexfunktionen som vi pekade ut här i task router där, och som vi använder då i samband med att man vill lista alla task som finns då. Den är alltså kopplad till indexmetoden då i task controller-klassen, och det är en, där den gör här egentligen, det är att den slår upp all data. Om det så är en task som vi ska göra, om det är 300 eller om det är 10 000, så får den tag i alla tasks här. Och gör om det där till en lista med egentligen då task-objekt, vanliga, hederliga JavaScript-objekt som inte på något sätt kopplat till MongoDB. Annat än via ID då. Och sen så skickas all den här datan över till Vyn som ska sköta om presentationen av det. Och det är väl som vi var inne på den inspelningen när vi tittade på det här. Här finns det ju lite potential till förbättring kanske då. Vad händer om vi har 10 000 tasks här nu? Då gör man inte mycket. Om man råkar få det på sin att göra-lista såklart, men
det här ger ramarna helt enkelt. Sen kan man gå in och förfina många delar som finns här i alla fall. Mm. Ska vi skapa någonting, då är det Create som vi använder och det är Create Post som anropas sen när vi postar vårt formulär helt enkelt. Och det är det här nu börjar det bli intressant där. För det här buggen är någonstans. Just det. Eller var det som så att jag dubbelklickade på den där? Alltså jag måste nog prova en gång till. Lite svengelska här. Men, Testa att dubbelklicka en gång, då går det att göra. Ja, jag vet inte riktigt. Så jag förstår inte. Men det är ju inget nytt. Det borde inte vara nämligen så att, nej. Alltså det är kul när man inte kan reproducera fel. Alltså. Ja. Nej, för det låter lite märkligt att det skulle ha... Jag har definitivt... Vi skulle kunna gå tillbaka i loggen och titta om det kom in två anrop eller om det bara kom in ett anrop. Då kan man i alla fall... Det borde ha kommit in två anrop. Annars borde inte serverkoden betett sig på det här sättet. Där kommer en post. Create task. Det kommer två stycken. Huvudtaget så ser den ju jätteskum ut där. Och så skickar den tillbaka en 302. Ja, det gör den kanske då. Nej, det... Ja, men det ska den göra på PAG. Va? Ja. PAG-patternet gör att den ska skicka en 302. Men den svarar inte ens på den första där. Utan den bara gjorde det. Och sen så... Ja, spännande. Ja. Vi får väl se om det där återkommer någon mer gång. Jag har aldrig råkat ut för det heller. Så ja. Spännande. Nej. Jag ser som sagt inget fel i den här koden här, utan det ser ut som det fungerar som det ska, allt. Mm. Rent kodmässigt i alla fall. Så ja, du skapar den här taskmodellen, eller använder Create så att den både skapar modellen och trycker in den i databasen samtidigt. Du slipper göra det här som en tvåstegsraket. Vi sätter ett flashmeddelande för att tala om att jajamän, allting gick bra och det gör vi. Det är det vi behöver sessionerna till här kort och gott eftersom det här flashmeddelandet måste ju överleva PRG-patternet. Det är ju det som är hela grejen här och därför vi behöver sessionen då. För som vi såg så kommer ju den här att svara med en 302 nu och det är ju det vi gör på rad 89 med response.redirect då, och det är det som triggar den här 302an till samma URL som vi är på punkten här och så att vi kommer tillbaka till roten blir det där va, när vi skriver punkt på det där sättet. Ja. När man skriver punkten på det här viset så kommer den alltså gå till roten på den aktuella routen. Just det. Så det tasks i det här fallet. Så, ja, så därför kommer den att presentera listan med tasks. Mm. Till skillnad från om något går fel, då kommer du tillbaka till Create, till den vyn som vi befinner oss i just nu. Men så kommer det komma ett felmeddelande istället då. Ja. Mm. Ja, det är väl inga lustigheter här, för jag menar, updaten fungerar på samma sätt. Man visar en vy, det postas in i... data till den och går det allting bra sådär. Så när vi har uppdaterat det där tydligen så gör man en redirect till roten här. Ja. Inga märkliga saker som överhuvudtaget inträffar i applikationer. De är ju väldigt likartade de här, alla de här. Alltså, man hämtar en vy. Och sen så kan användaren posta in någonting som medför att det blir en bestående förändring. Det presenteras något flashmeddelande om det där gick bra eller om det gick dåligt och det sker någon omdirigering till en ny vy eller samma vy. Och alla de här tre olika CRUD-funktionerna beter sig på samma sätt. Mm.
ur den aspekten i alla fall. Kan det vara vettigt att titta på någon av vyerna? Bara finns det något att säga där? Vi skickar ju lite hur vi hanterar flashmiljön. Vi har ju tittat på detta innan såklart. Men... ja, alltså när vi har så har vi ju ett formulär. Och det här formuläret är, vad är det för någonting den innehåller? Ja, ett textfält helt enkelt. Där vi kan ta och mata in vad det är för någonting som ska göras. Det är väl det som finns här. Det är inte så mycket annat. Sen är det lite lullull runt omkring där med lite olika CSS-klasser beroende på vilket CSS-ramverk nu är man använder. Mm. Bootstrap i det här fallet. Mm. Jag vet inte, liksom det här med själva rättmeddelanden och några här saker, det hittar vi inte i varje individuell vy här, utan det där ligger ju faktiskt redan ute på vår layoutfil som bestämmer liksom för ramarna för det här. Och det är ju inuti den här då som vi trycker in de respektive vyerna här och där det står då body. Lyfter vi blicken lite här så hittar vi ju include här. Och här är ju här precis ovanför de här vyerna som de här flashmeddelandena presenteras. Och då kan vi väl gå in i den partials flash kanske, bara se hur det ser ut där. Då hittar vi bara en if-sats här som undersöker, är den här egenskapen sats överhuvudtaget? Och locals.flash, det är ett enkelt sätt att göra det här på när vi håller på just med EJS-motorn då. Och är den satt, då är vi intresserade att det ska renderas ut en div-tagg då. Den här div-taggen, den sätts ju en specifik klass på utefter vilket typ av flashmeddelande det är och sen själva texten i sig såklart. Ja, just det. Så CSS-klassen där, alert information, alert warning eller vad det kan tänkas vara, då motsvarar det flashmeddelandets typen där och sen så kan vi styra det på det sättet. Ja, det är snyggt. Ja, för det är ju det som vi anger då. Nu ska vi se, då var det lite på fel ställe. Där är det. Det är det som vi anger så. Är det ju en success eller om det är något farligt med det här, det är något som har gått fel, vad heter klassen danger eller alert danger eller alert success. Mm. Bra. Det är väl i stora delar den här applikationen. Den är ju hyfsat väldokumenterad, den är ganska enkel att följa, även om det är många delar. Jag vet att du brukar säga, man kanske inte kan förstå allting in i minsta detalj här, utan i vissa fall får man bara acceptera att man skriver man på det här sättet så får man de här resultaten och snarare jobba med ramverket snarare än att försöka uppfinna egna saker. Jag får oftast det väl som så, att min erfarenhet är det i alla fall att är det något man, hur gör man det här nu då? Varför finns inte den här funktionaliteten? Jo, funktionaliteten finns där, det gäller bara att hitta den i dokumentationen och veta var någonstans i det här flödet som man så att säga ska haka in på för att åstadkomma olika effekter som flashmeddelande till exempel. Mm. Det här är ju ett sätt att välja att implementera saker och ting som, vilket vi har nämnt ett antal gånger tidigare, som bygger på egentligen erfarenheter från flera andra ramverk. Och förstår man upplägget här och kan jobba efter det här upplägget, då har man hyfsat lätt att sätta sig in i många andra ramverk som finns där ute. Mm. Vi kan väl tänka oss att det här exemplet kan ligga till en bra grund när man kanske inte vill börja helt från scratch på till exempel bygga den här typen av CRUD-funktionalitet, utan man vill ha en liten kickstart då kan man ju se det här som en liten template för det till exempel. Ja, när vi ska lägga på kanske användarhantering, då vill vi kanske ha då liksom någonstans där användaren kan gå in och modifiera kanske och ändra i sin profil. Ja, vad gör man då? Ja, men då lägger man ju till en controller, en profile controller.
till exempel om det nu ska heta profile. Mm. Och sen så måste man lägga till routes för det. Ja, då lägger man till en ny fil då som kanske heter då profile router. Och såklart så behöver man lägga till vyer och då behöver vi lägga till en katalog som heter profile under views. Och sen så, ja, vad det nu är för några vyer som är intressant att presentera där. Mm. Så definitivt är det här en mall och mallen är enkel att bygga ut. Ja. Yeah.